Mima-skärvor. Se henne där som lindad hårt i sista modekläderna går hylsad som kläduppviserska. Ack, hon är evig värdig att vid havet som buktar sig från Theb till Kap Atlantis i afroditisk öververklighet för evigt bli bevarad oanfrätt av tid och salt. Tro inte det. Den kvinnan är förmultnad sedan 4 miljoner år och ingen, ej ens den väldiga kulturkrets som födde henne har satt minsta spår. Åh, vilken skönhet! Herregud, hur kan du? Och vilka vackra och moderna kläder! Heba, ser du, ditt underbara skärpet och skärningen i midjan, vilken vådnad om kvinnans möjlighet att leva ett dräktens liv. I tiden, i säsongen, men ändå i konst och skönhet så djupt förtonad att dess rätta fond är havet vid Kap Atlantis. Gud, hur kan du? Var är smärtan störst hos dig som skördar allt? Hos oss som ser och vet hur allting skördas. Din stora makt, vår vanmakt. Stäng, vi går till Jurg. Såg du, den dräkten kan man delvis föra över på Tanelinjen, Jib och Cesiedis och andra skärningar från Dorisburg.